Hallå och välkomna hit till min kanal! Det är Pierre. Jag är ledsen att jag är försenad med den här videon, men jag har inte haft tid. Men här kommer den i alla fall. Jag har tre frågor och sen så har jag som vanligt tre gåtor till er. Så det här blir kul. Nu kör vi igång. Första frågan är från en som heter Klibbid på YouTube. Och han frågar mig så här: spelar du Minecraft och vad spelar du då? Ja, jag spelar Minecraft. Och då kör jag ett mod som heter Pixelmon. Det är Pokémon-mod, så man kan fånga in en Pokémon lite sådär. Och sen så har jag, till det har jag en mindmap som gör att jag ser hela Minecraft-världen. Så jag vet exakt hur jag ska gå och så. Det är inget fusk, men det är ett lätt sätt att hitta saker helt enkelt. Andra frågan som kommer från Melvin Johansson på YouTube. Nej, Melvin Jonsson, förlåt. Frågan är så här: har du flickvän? Nej, det har jag faktiskt inte. Det är väl kanske inte så märkvärdigt och det är väl inte så konstigt att jag inte har det. Jag är ganska ung än så länge, så jag har inte direkt brytt mig om att försöka fixa någon, så att säga så. Nästa fråga är från Drunken King, även på YouTube. Och den lyder så här: vilken är din favoritlärare? Den frågan tror jag inte direkt jag kan svara på, för att alltså då kommer säkert lärarna sitta sen i fikarummet på sin rast och gnabba om: varför blev inte jag Pierres favoritlärare? Varför inte jag då? Så jag vet inte riktigt. Jag tror inte det är någon bra idé att jag uppger faktiskt. Så den frågan får jag nog ställa tillbaka i biblioteket, som jag sa i min första video som jag gjorde faktiskt, på Pierres hörna. Och det var frågorna. Har ni nya frågor så länkar jag min Instagram-konto och Facebook-konto här nere, som ni kan skriva på. Eller så skriver ni på detta videoklipp här nere i kommentarsfältet. Och om du kollar på, jag tror det är surfplatta, så finns kommentarsfältet. Jag tror det också är där nere. Men kollar du i mobil, då tror jag det finns där. Det vet jag inte riktigt, kanske här uppe. Hur som helst, det var frågorna och nu går vi över till kluriga gåtor. Den första gåtan, den är så här. Så här lyder den. Ska bara ta fram den här. Ja, den lyder så här: varför ramlade flaskan omkull? Varsågod och tänk. Har ni gissat? Rätt svar är: den var full! Fattar ni? Varför ramlar flaskan omkull? För den var full. Nästa fråga, eller gåta, den är så här: vem är det alltid som sover med skorna på? Varsågod och tänk. Har ni tänkt klart? Det är hästen. Här kommer sista gåtan. Vad är det bästa att ha när man ska käka julbord som är väldigt, väldigt gott? Det där väldigt, väldigt gott tillhör inte gåtan. Jag tycker bara det. Har ni gissat? Svaret är aptit. Ja, det är ganska lätt att gissa. Förresten, om ni behöver komma ihåg, eller vill bara ha extra betänketid, så pausa videon, spola tillbaka och pausa mitt face här. Så har ni någonting att skratta åt. Hur som helst, det var dagens video. Tack så mycket för att ni kollade. Jag ska skaffa mig en sån här actionkamera har jag tänkt. Och en riktig kamera så jag önskar mig födelsedagspresent. Så att det blir lite bättre än när jag filmar med mobilen och paddan. Och så lite sånt där som du kan fixa video med helt enkelt. Korrigeringstjofs på datorn. Så det blir bra hoppas jag. Tack så mycket för att ni har kollat. Hej då!
Spray! Kalma, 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 Elle, Kalma, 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 Elle, Kalma, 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 Elle, Kalma, Elle!